Varmt välkomna hit till Globala torget där vi ska tala om naturen. Jag heter Louise Lindfors, jag är generalsekreterare i Afrikagrupperna och jag har den stora glädjen och äran att få samtala med Henrik Ekman om din nya fantastiska bok Naturen vi ärvde. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Du är journalist och har en flera decennier lång karriär av att bevaka naturen, skulle man kunna säga, lite brett. Och det är det vi ska samtala om. Men den första frågan är ju då förstås här, varför skrev du just den här boken? Jag tror att det är ett ålderstecken. Det är inte helt unikt att när man når pensionsåldern så känner man att jag kanske har en historia här. Alltså alla de här olika jobben, resorna, rapporterna, reportagen. Kanske tillsammans blir en sammanhängande, intressant berättelse. Och så var det så att jag fick ett fint pris av Sveriges ingenjörer, deras årliga miljöpris, och då ska man hålla ett litet föredrag. Och då satte jag ihop ett som handlade om hur miljöfrågorna hade utvecklats från det jag var 10 år gammal och Tyst vår, Rachel Carsons bok, kom ut, och fram till idag. Och det där, då insåg jag att då bär jag kanske på en berättelse, och så pratade jag med Norstedt, så då tyckte de att det var intressant. Så där började, och det var 6 år sedan, så den har hållit på sedan dess. Vad spännande. Jag måste säga att det är så här en sensation att samtala med dig, för du har ju en så otroligt välbekant röst. Vi har ju hört dig så mycket genom åren. Så jag får också sån här att jag minns när jag var liten och tittade på naturprogram och så där på TV, så det är fantastiskt. Som du sa så är ju utgångspunkten rent historiskt lite grann kopplad till Rachel Carsons Tyst vår. Ja, det är ju ett avstamp. Som ju kom liksom briserade som en bomb, får man ju säga, när den kom. I förhållande till att vända narrativet lite grann. Ja. Att verkligen belysa människans roll i förhållande till jorden vi ärvde. Ja, hon gjorde slut på en ganska bekymmersfri tid. På något sätt. Allting var outtömligt och så visade hon vad som pågick. Och Tyst vår var ju att fåglarna, the songbirds, inte sjöng längre i USA på grund av alla miljögifter. Så att hon startade ju den moderna miljödebatten. Ja. Och den tiden, då pratade man ju... jag tänker att det spännande är att du liksom någonstans sluter cirkeln. Du talar om naturen vi ärvde och naturen som en resurs, en på sätt och vis konstant, men som också som en otroligt fragil kontext i förhållande till det mänskliga projektet. Och att vi kanske i en framåtblickande politisk sfär, när FN ska adressera klimatkatastrofen nu till exempel, återigen börjar prata om, ska vi införa liksom naturens rättigheter? Ska kanske naturen bli en entitet i sig som man får ställa emot? Vi har ju orienterat väldigt mycket av vårt liv här på jorden kring mänskliga rättigheter och demokrati har vi som tema här på bokmässan idag. Och det är ganska intressant att tänka utifrån ett, om man då höjer blicken så att säga, och erkänner naturen som en utgångspunkt eller som ett ja, visst. Och där finns det ju väldigt villkor. Det finns ju inom bland moralfilosofer just en sån diskussion som går väldigt långt då när vilda djurens rättigheter också och så. Jag tycker det är för min del att det räcker ganska långt om vi inser att vi är beroende av naturen. Vi kan inte leva i en bubbla där vi är så att säga avskilda i ett kungens kurva där vi bara har Elgiganten och Ikea, utan vi är beroende av den. Och då har man ju kommit med det här begreppet ekosystemtjänster som gör att nyttan blir tydligare. Och jag tycker ett sånt bra exempel när vi har de här heta somrarna, värmeböljorna, att man kan visa att i en stad med parker och lummiga träd så kan det vara 10 grader svalare. Och det kan ju vara skillnaden för gamla människor mellan liv och död. Och då blir det ju väldigt, väldigt påtagligt att vi har nytta av det. Ja. Och vi får vatten, och vi får renare vatten med hjälp av naturen. Så att det finns sådana här nyttovärden, men jag vill ju också, eftersom jag är så obotligt naturintresserad, så vill ju jag liksom föra in den aspekten att livet blir fattigare utan en rik natur. Mm. Det är ju som konst, om vi bara hade Ernst Billgren och två till som var konstnärer så blir det lite tråkigt, eller bara Guillou som författare. Det behövs en mångfald för att förberika oss. Ja. Boken är ju väldigt rik. Den har många ingångar, både vetenskapligt och
historiskt, samtida. Det är också fantastiskt fina bilder. Och jag vet att du också fotograferar. Jo, det är mina bilder, de flesta. Ja. Ja. Själv, så det är ju en rik bok på alla sätt och vis. Jag skulle vilja fråga dig just kring det estetiska eller kring, vad ska jag säga, upplevelsen av naturen. För naturen, det är lätt att liksom försöka inordna det i någonting intellektuellt. Liksom. Mm. Och vi talar ofta om, nu är jag kanske extra i min roll orienterad just kring politik och klimatfrågor och så vidare. Det blir ibland ganska instrumentellt, men du tar också ett väldigt sådär sensoriskt anslag. Ja. Vad skulle du säga att det här med naturens skönhet och så betyder? Ja, så det går ju till och med att sätta, om man vill kvantifiera, man kan ju kvantifiera allting nästan, och man kan kvantifiera den rent monetära nyttan av skönhet också. Man pratar ju nu idag om ekosystemtjänster. Det har ju varit ett sätt att få in naturen, växter och djur och vatten och allt, att få in det i vårt sätt att fatta beslut och förhandla och komma fram till avtal. Då kan man alltså få in de här ekosystemtjänsterna, och det är begripligt både på FN-nivå och på kommunal nivå. Och då är faktiskt en sån här ekosystemtjänst upplevelse, skönhet. Och det finns ju en stor och blomstrande upplevelseindustri. Jag har en bild där på ett lejon i boken som alltså är, för många afrikanska länder så är ju detta helt enkelt hårdvaluta. Mm. Och lejonen är problematiska precis som vargen är hos oss, och de kostar, och det blir konflikter med människor och deras boskap. Det måste man lösa, det måste man hantera. Men även skönheten hos ett lejon innebär ett rent ekonomiskt värde. Ja. Men till det kommer, menar jag då, för oss i en värld som på något sätt är kaotiskt och många saker blir mer och mer utarmade, så har den här rikedomen ett värde. Och det har den här i Göteborg, det har den i Stockholm. I Stockholm så kan jag gå på Sergels torg och så flyger duvorna upp plötsligt. Ja, då kommer en duvhök där och jagar, och jag får under en kort stadsvandring en fantastisk naturupplevelse. Mm. Alltså den sortens upplevelser som möjliggörs av att vi faktiskt har natur omkring oss är väldigt mycket värd. Mm. Har du alltid betraktat naturen? Alltså även när du var liten? Jag vet att du fotograferar ju nu som vuxen, men var det något du... Ja, alltså jag gick nog ut väldigt tidigt. Fotointresset kom väldigt tidigt. Mm. Fast det dröjde ju innan jag hade en kamera med lite längre objektiv och sådär. Men sen blev fotograferingen ett sätt, ett motiv att gå ut. Ja, just det. Och då behövde jag, och fortfarande behöver det absolut inte vara några sällsynta saker. Jag brukar inte rycka ut för att det finns någon taiga-pipare eller någon mongolisk sångare någonstans. Utan nej, okay. Jag håller mig väldigt ofta hemma kring, och gärna i Stockholms fina parker, Djurgården och sådär. Och får jag då se en tidig morgon, en räv eller några rådjur, och jag får några bilder, så jag är lycklig. Mm. Det är inga bilder jag säljer i regel. Jag kanske använder dem i en bok någon gång. Men jag blir glad. Ja. Jag blir väldigt glad. Ja. Jag blir också att föreviga naturen, vilket ju inte är så... Så lätt, eller det finns olika sätt liksom. Och när man är liten kanske man så här samlar på blad eller torkar blommor och gör såna här saker. Men sen när vi är vuxna, då ska vi liksom, då förväntas vi liksom tappa vår, eller det är lätt att bli kulturellt avpräglad på naturen. Ja, det är det. Och det där har ju gått i vågor. Det är därför det är en av de saker jag vill ju liksom spegla. Olika skiftningar, hur olika frågor har varit stora, försurning då och sen skogsdöd och sen blir det ozonhål och så vidare, och så klimat mer och mer. Men det är ju samma sak med miljöintresset, engagemanget har också gått i vågor, så det var stort 60-70-talet, väldigt starkt, och sen så gick det ner och alla medlemsorganisationer och tappade medlemmar, naturskyddsföreningar. Och sen har det på senare år stigit igen. Vad vill jag säga med det? Nej, men det är ju lite det som vi var inne på, den här cirkeln liksom, med naturen, och att vi kanske är tillbaka i ett koncept där vi måste förstå naturen bättre. Ja. För som du nämnde, Naturskyddsföreningen till exempel, eller Naturvårdsverket, så hade de institutionerna bildats idag, hade de kanske hetat något annat, något med klimat? Eller, och Naturvårdsverket, det var många som ville att det skulle heta Miljövårdsverket. Just det. Men det var väldigt medvetet att det fick heta Naturvårdsverket, och det speglade ju förstås traditionen. Ja. För det började ju med naturskydd under många år.
Och sen kom det in. Men sen har det ju varit så ända fram till för 5 år sedan, någonting sånt där, så var ju naturvården lite bortglömd. Ja. Så det är uppsving för klimat och de frågorna. Och natur, ja, det handlade om risken för oss människor. Och, så. Och sen fick vi ett uppsving bara allra sista åren. Mm. Vi fick ju en motsvarighet till den här klimatpanelen IPCC för biologisk mångfald. Det är ett möte nu i höst i Kina. Det har blivit en stor fråga. Ja. Och då hoppas jag att det inte bara är liksom läpparnas bekännelse. Då hoppas jag att det avspeglar ett mer genuint intresse också. Men det är precis, det är ju som du säger, att kanske har också analyserna och vetenskapen givit vid handen en tyngd kring just ekosystemet, den biologiska mångfalden per se. Alltså att det inte, man kanske inte bara kan titta i de här hur påverkar mänsklig påverkan eller uppvärmningen och så vidare, utan också vad händer i de här tipping points när vissa, det finns ju analyser som till exempel ger det här med binas tillvaro, som är så här otroligt laddad liksom, tipping point om det skulle ske. Och hur allting hänger ihop. Jag tänker att det är också något som du har jobbat med egentligen i hela ditt liv. Du har tidigare skrivit en bok om vargen till exempel apropå de här balansen i systemen och så vidare. Och det kanske är som du är inne på också, att det går liksom lite trend i hur man talar om saker. Och då hoppas jag att det får gärna börja som en trend. Det får gärna börja med lite teoretiskt. Man bekänner sig till det. Ja. Min förhoppning är att det faktiskt ändå blir starten på ett mer genuint intresse. Och jag tror att det är så när det gäller biologisk mångfald. Av det enkla skälet att man ser saker. Jag vet inte om du har tänkt på det, men det finns ju den här panelen jag talade om, IPCC för biologisk mångfald. De har gjort en lista över de viktigaste orsakerna till att arter dör ut. Mm. Och vi är ju i det som kallas, jag tror att vi är det, i sjätte massutrotningen eller massutdöden. Yes, den första är förlust av livsmiljöer. Mm. Så det är jordbruk, skogsbruk, utdikning, man bygger igen stränder och deltaområden och sånt där. Det är det första. Ja. Det andra är att man helt enkelt skjuter ihjäl och utrotar. Mm. Överbeskattning av fiskeresurser och sådär. Ja. Det tredje är klimatet. Det kommer först på tredje plats. Och så kommer det fjärde, det var det jag kom att tänka på när vi pratar Afrika. Det är främmande arter. Mm. Och där har vi till exempel Victoria själv. Man satt ut nilabborre och sen försvann en massa små ciklider av olika arter. Massor av arter. Här i Sverige, och som exempel en liten spaning, att hur ändå intresset för detta växer. På nyheterna i sommar och även förra sommaren kommer då fler och fler grejer om nya invasiva arter. Tidigare pratade man mest om mördarsniglar. Ja. Nu pratar man om den här parkslider som växer in genom husen. Och det har varit ett jätteintresse för det här. Och jag tror att det kommer inte upphöra. Jag tror att intresset för de här frågorna fortsätter. Ja, och säkert blir, som du säger, också mer invasivt också i förhållande till våra närmiljöer och hur djuren rör sig också i förhållande till människan. Ja, men att det finns en förståelse nu för att det här inte bara är något teoretiskt som är mest för ornitologer och botanister. Nej. Utan det här är viktigt för oss alla. Och det är, vi pratade lite innan här just om den afrikanska kontinenten, mycket för att jag jobbar och är verksam där, men också för att du har en historik och har bland annat suttit då i Viskogens styrelse och har varit väldigt engagerad i det projektet. Och där är det också spännande att tänka utifrån så där skogens roll. Ja. Och vad är skog? Vad är för skog? Det är komplext. Otroligt för att man kan ju utifrån ett så här utvecklingsperspektiv absolut promota att man ska sätta ett träd eller odla träd och att värna liksom skogsmiljö eller försöka odla där det kanske, eller sätta träd där det kanske har varit utarmat och så. Men det är också väldigt, eller nästan ännu viktigare, att värna just urskogen, den fria skogen. Ja. Och det är ju absolut ett jätteviktigt. Vi pratar ofta om bränderna i Amazonas, alltså hotet mot det direkta hotet där liksom så extremt så här, köttindustrin står i liksom polaritet med urskogen, och det blir ju väldigt så här, en tydlig bild. Men det är också någonting som är en realitet och en verklighet i Sverige. Det finns likheter och det finns skillnader. En skillnad är ju att hugger du ner skog
i ett tropiskt land och inte gör något, då blir det sen i regel någon stepp eller alltså det blir inte ny skog där. Nej. Hugger du ner skog i Sverige låter det vara, då får du in sly och sen får du en lövskog och sen får du så småningom tall och gran. Och det är väldigt svårt att undvika. Du måste aktivt hålla bort dem för att undvika att det blir ny skog. Men det som är, så att det är en skillnad. Mm. Likheten är att om vi vill värna de orörda skogarna, då måste vi se till att det finns andra skogar som människan kan nyttja. Ja. Och det är det vi skogen jobbar med. Så att det finns träd, man kan ta ved och man kan ta frukt och allt möjligt. Och man får vatten och man får skugga. Mm. I Sverige har vi ett skogsbruk och vi måste ha ett skogsbruk och jag tror vi ska fortsätta ha ett skogsbruk. Men naturligtvis måste vi ställa krav på det. Och jag tycker debatten idag är lite sorglig därför att det är som att vi har backat 30-40 år. På 90-talet var det en mycket bättre diskussion där naturmiljösida och skogsnäring, skogsägare hade en dialog, förstod varandra. Vi fick nya regler om hänsyn. Idag är det som att ena sidan som äger skog tycker att alla naturvårdskrav är intrång i äganderätten och den andra sidan säger vi ska inte hugga ner någon skog alls, vi ska låta den stå. Ja. Och då det kommer aldrig mötas. Alltså då är vi i en polarisering som förlamar, tror jag. Vad tror du om skogsbolagens roll då? Har de liksom... Skogsbolagen är egentligen de som på sätt och vis sköter det bättre i varje fall uppe i området, därför att de är på en marknad där de måste leva upp till sin certifiering. Sen så är miljörörelsen på dem och visar att ni har gjort det, ni har där hög ni det, där fanns det den tickan och där fanns den stora raggbocken och ni är hög ändå. Mm. Det sker hela tiden. Mm. Men samtidigt så är det så att bolag som både Sveaskog och SCA och de här, de har sådana krav på sig från sina kunder. Så att de lever upp till det. Men däremot så är det problemet skulle jag säga större hos skogsägarrörelsen som är mycket längre från marknaden. Det är de som känner att attackera deras ägande och miljörörelsen kommer. Nu finns det lavskrika i din skog och det får inte du hugga. Och då blir det liksom upplevs det som ett intrång i min skog som jag har från mina föräldrar och deras föräldrar. Mm. Och där är konflikten mycket hårdare. Jag tror att staten borde förstås kräva mer av Sveaskog, självklart. Och man borde lämna de här skogarna som aldrig varit kalhuggna. Låt bli dem. Avverka inte dem. Nej. Avsätt dem direkt. Mm. Ja. Men på resten av skogen så skulle jag säga att bolagen i vissa stycken har kommit längre. Det vill säga arterna kanske har... Det ser för jäkligt ut. Skogen har blivit tråkigare. Det är stor... Landskapet ser mycket, mycket tråkigare ut. Men arterna kanske med de här... Det är ju 5% de ska avsätta själva frivilligt och sen så gör de utöver det. Kanske kan klara sig. Men konflikten är svårare med de här privatägda skogarna. Mm. Du talar om arterna här nu och jag vill ändå komma tillbaks till djuren också. Ja. För att jag vet att det är ett stort intresse för dig och vi nämnde den här boken om vargen. Men skulle du säga att du har någon favoritart? Har du ett favoritdjur liksom? Ja, vargen är ju ett sånt om man tänker liksom vilket djur gör störst intryck om jag får se det. Ja, och varför är vargen den mest spännande? Egentligen skulle jag ta hit min fru så hon fick svara för vi blev bjudna på ett bröllop i Finland och då följde hon med och ingick ytterligare en kväll och en natt i gömslen där man kunde få se när de lägger ut såna här åtlar i skogen vid ryska gränsen. Och björnarna kommer och så kommer det vargar och hon fick uppleva det. Wow. Och då svaret blir att en björn är stor och kraftfull och fantastisk att se. Det är den. Mm. Men sen kommer en varg som är... Björnen är så stor, vargen är så stor. Mm. Men vargen är så kraftfull. Och den är kvick, den är som en sån här vallhund va? Ja. Men en vallhund med väldiga käkar och så. Ja. Och björnen är skiträdd. Ja. Och att uppleva det, hur en liten hund eller jag på att säga, men en ganska liten varg kan göra en stor björn jättenervös. Ja. Och till slut kanske köra iväg den. Mm. Genom sin mjukhet och sin styrka, det gör ett enormt intryck. Mm. Enormt intryck. Och sen har jag suttit där ensam i februari en vecka och liksom haft dem omkring och hört dem yla och det har varit smällkallt. Så det, wow. Det är häftigt. Ja, det är en kraft. Det är någon slags så här ur... Det slår an någonting nu. Jag har absolut inte sett varje sådär. Nej. Men jag kan tänka mig att det är en otrolig upplevelse men, också. Men det är också... Här har du också en nyckel till varför konflikten är så tydlig just med vargen. Ja. Därför att till den här smidigheten och styrkan så kommer ju att de samarbetar, ofta flera, och de är extremt intelligenta. Mm. Och så vill de dessutom gärna äta samma saker som vi. Ja.
Och då är det ett recept för en konflikt. Och den har ju varit så länge vi har varit bönder. Så den är ju 10 000 år. Mm. Ja, det är ju något av det mest uppfriskande man kan göra, att lyssna på Ring P1 när det handlar om vargen. Ja, ja, och det, kommer det vara. Ja. Så då säger jag, när det gäller konflikt, ja, vad tycker du då? Vad säger du? Ja, min lösning är, ska vi ha varg, då måste vi på något sätt enas om hur många ungefär. Mm. Så att idag har vi 400, vi kanske ska ha 300, vi kanske ska ha 500. Men om vi har enats om det, i förlängningen så måste vi då tillåta en årlig jakt, för vargarna får ganska många valpar. Mm. Och om man inte tillåter det, utan bara tillåter skyddsjakt när de har slagit till mot den gården eller den gården, då kommer stammen öka, och sen så kommer du fortsätta ha den här bittra konflikten. Och jag tror alltså att om man kom in i ett normalläge där det var en årlig jakt och de fick skjuta 20-30 vargar, och vargstammen skulle puttra på i två mansåldrar och sånt där, två generationer, då tror jag möjligen att det blir lugnare. Utjämnat. Vad ser du, vad är din framtidsspaning då? Våras det för naturen? Kommer den liksom stå sig i förhållande till människans destruktiva kraft? Ja, det är ju kopplat till klimatfrågan väldigt mycket, och klimatfrågan i sin tur är kopplad till saker som utveckling och hur många människor är vi på jorden och hur lever vi våra liv och energianvändning och allt sånt där. Det är otroligt komplext. Ja. Men som jag sa, den stora faktorn som avgör för arterna är då hur vi använder marken. Det är jordbruk, skogsbruk och allt det här. Och det är ju kopplat naturligtvis till hur mycket virke behöver vi, hur mycket mat behöver vi. Och om jag är optimist eller pessimist där, det är ju väldigt svårt, för det är ju liksom sådana globala ödesfrågor. Men jag är nog optimist här, för att Hans Rosling brukade ju alltid påpeka att når ett land en utvecklingsnivå så då sjunker barnatalet därför att familjerna själva vill det. Ja, just det. Och sen så når man en sorts balans. Va? Och det är väl min förhoppning är att Afrika söder om Sahara ska nå den balansen innan de parker som finns idag, de områden där vi har med djur, innan de har odlats upp. Mm. Det är min förhoppning, och jag tror att det kan bli så. Vad skulle du säga är den största skillnaden då, om vi går tillbaka till det här tidsspannet från när du var så där 6, 7, 8 år och lufsade omkring på ängarna och obekymrat tänkte på fjärilar och tittade på naturen med förundran. Men i Sverige är det två grejer som har hänt. Då hade vi ju knappt fått något kalhyggesbruk ännu. Nej. Så skogen är helt förändrad. Mm. Det andra är att vi hade massor med smågårdar. Det var kor i varenda ladugård, och det fanns ladusvalor och alla de här fåglarna. Mm. Och det borta. Alltså vi har fått granar och tysta marker runt de här gårdarna. Och de här sånglärka och ladusvalarna, de har ju minskat med 50-60%. Mm. Så att det är ju en jätteförändring på de 60 åren. Ah. Och internationellt i Afrika till exempel så var det ju stora vidder där de här djuren strövade. Och idag finns de bara i parkerna. Och jag tror att parkerna i framtiden kommer att vara inhägnade. Mm. Därför att det är så odlat runt omkring och mycket människor. Så det är ju drastiska förändringar på 60 år. Men det är ju inte borta. Vi har ju fortfarande lärkor och vi har lejon och giraffer och elefanter. Så att det finns ju något då. Våren är inte helt tyst ännu. Men den är absolut inte helt tyst. Den kanske skriker ut att vi får skärpa oss. Nej, men då får sluta med en liten optimistisk spaning. Vad kan jag göra själv? Ja, men då har ornitologerna har ju startat det här väldigt finurliga som kallas för lärkrutor. Så att för några tior kan jag betala in, och så sparar någon bonde någonstans i vårsådden en ruta. Ja. Och där visar sig att det fungerar. Där bor lärkorna. De kan häcka utan att boet förstörs. Och vid Ottenby och Öland, södra Udda, har man ju sett hur lärkorna ökar när de flyttar. Så det fungerar. Ja, det är ju det. Det kanske är mer liksom att få små lösningar överallt. Att liksom engagera sig i det som också man kanske har nära sig. Som du var inne på, du bor själv i en storstad, men hittar naturen väldigt nära. Och det finns en tillgänglighet och en möjlighet att bara lära sig mer om naturen. Också även för en människa i asfaltsjungen. Och det bygger ju till slut, så bygger det ju alltid på att människor som är nära naturen känner att de själva känner det viktigt. Ja. Så att om stockholmare tycker det är viktigt att ha kvar Djurgården, så blir Djurgården kvar. Om de inte tycker det, försvinner Djurgården. Likadant i tropiska länder. Om man inte tycker att skogen har ett värde, då kommer skogen försvinna. Ja.
Jag är tacksam över att det också låter som att du någonstans ser att civilsamhället har en roll att spela här. Jag tänker på medlemsorganisationer som Naturskyddsföreningen och så där, att det finns en möjlighet att utifrån, för det är också komplext. Naturen är liksom, det är så mycket. Man kan lära sig allt möjligt. Man kan lära sig om vattenfrågan eller om som du var inne på, olika typer av påverkan på miljön, men man kan ju också lära sig mer om naturen. Ja. Men organisationer kan ju hjälpa till då. Och orientera er där och ge liksom tips och vilka kampanjer som är viktiga att driva och så vidare. Och jag tror att det bland det viktigaste som de här organisationerna kan göra är att ta med barnen ut och så se till att det finns en återväxt. Ja. För att så började det för mig, och jag fick äran att intervjua David Attenborough innan han fyllde 90. Och det visade sig att vårt naturintresse började på precis samma sätt. För han hade föräldrar som lät honom ta hem ödlor och grodyngel och allt möjligt. Mm. Han hade ett litet zoo hemma, och det hade jag också. Mm. Det har ju varit nej och ajabaja länge, men jag tror på att det kommer tillbaka och att det är viktigt att barn får göra det. Mm. Så att, ja, fint att du nämner David Attenborough som en liten, apropå just också så här, hans initiativ att prata med Greta, för jag tänker att det finns ett så stort engagemang liksom bland de unga människorna som känner den här frustrationen också och är desperata inför liksom naturens resurser och hur vi som människor kanske missbrukar eller beter oss oansvarigt i förhållande till framtida generationer. Så de knyter ihop det där väldigt fint och prata om det båda två. Har vi fått flera boktips, för där har vi också, han har också kommit med bok tidigare. Men vem hoppas du ska läsa den här boken nu då, när den har precis... Jag har försökt att ha en bred publik framför mig, för jag har ju jobbat som nyhetsjournalist med liksom otroligt bred publik. Och, jag skulle väl önska att de som lyssnar på mitt sommarprogram vill läsa. Och det var ju brett. Ja, alltså, det är många, det gör jag då. Det är många som hörde av sig som inte alls är liksom utpräglade naturmänniskor och tyckte det var intressant. Så jag hoppas att nå dem. Ja. Ja, ni har en härlig läsupplevelse framför er, ni som hittar Henriks bok. Stort tack för att du kom hit och talade om den här fantastiska prestationen. Stort tack. Tack så mycket.